gärna ta honom. One shot, och nu one shot. Bra. Nice. Den skin var snygg då. Fan, jag ser inte ett skit av Finn Arty. Jag dör också, men. Kom hit, jag gör med mig. Knock out. Han är lågan som springer iväg. Oh my god, vanligt vänlig. What the fuck? Sido är såhär ut i städerna och går till. Perfekt. Verkar dock inte vara alldeles mycket folk. Jag har vapen. Lyckan. Ja, det var sista jag skadade också. Jag tror inte fart. Jo, fan om jag är. Det är en hör. Nej, jag ser dem. Fan vad bra! Lankade! Hej Kate, om jag... Folk är borta! Åkarnat! Jag är låg. En nere. Var död. Jag var knocked down. Tack, Pea! Fuck! Nu rakt på mig. Flyr. En nere. Fuck me! Ja, en annan. Jag kommer upp ett dig nu, Pappe. Bakom dig. Inte det där. Åh! Jag har behövt ladda om mitt vapen. Går du med här? Inte nära. Inte nära. Fick nu. En till bakom huset där. Jag slåss mot en annan grupp här nere. Fan, Bloodhound scoutade mig. En till nere. Jag har ett par stycken. En till nere. Jag har en skott. En till nere! Alltså jag är så bra! Jag har väl kvar. Fuck! Run! Han är låg som fan, han är låg. En till. Ja, nej, vi får väl börja dra oss liksom, alltså här, förr eller senare. Så ja. Så nu är det en bra show, så att säga. Jag får vara lite bredare. Det är en mastiff. Så det är long range, det är bara gott. Ja, det är så gött.
Alltså armen är nere, en arm är nere. Kommer jag upp dit med mastiffen så är det nog jag ultar bara så jag kan se dem. Freja, kan du täcka oss? Jag är säker. Ser ingen. Där nere. En död. Jag behöver heala. Jag healar. Jag har tagit hans sköld nu, han är nere. En död nere. Jag behöver ta en Phoenix-kull. Snyder! Jag är så jävla vi slår den som det är inne. Jag pushar, kommer du ut här? Glömde prova om man kan starta sin Z före ballong. På flatline. Ja. Det här var en epic flatline för den här 430. Aj! Fan vill den? Ja, ni mina vänner, jag kan se genom räkor, det är inte ni. För skräll! Ja. Vänta, en nere. Ja. Men det pengar blir inget. Det är samma, samma. Oh, där också, svensk. En jättelåg. Oh, skott. En nere. Jag får vänster om dig. En till nära. Han är låg inne i huset. En till nära. Nice, nice.